Ja, vi gör en liten unboxing gällande GPS-hastighetsmätaren då. Och den här rekommenderar jag för att ha blicken på hastigheten i blickfånget och slippa titta ner och släppa blicken från vägen så att vi har en säker körning då. Och den här kopplas ju då in via en cigarettuttagplugg som ni ser här. Och så kopplar man då in den till hastighetsmätaren och den ser ut så där då. Kommer in på baksidan där. Den här är 2,5 meter ungefär lång och den här går ju att göra en fast installation om man vill också då. Och det som medföljer också är en klisteranordning då som ska sitta, och den är mjuk så den följer instrumentbrädan bra. Så det är vad som medföljer då. Och den här visar ju då hastigheten. Den går också att kalibrera om man känner att den visar fel med sin ordinarie hastighetsmätare då, så går det att kalibrera den väldigt lätt. Den visar också batterispänning och den visar klockan och sen som sagt var den aktuella hastigheten då. Så det är vad som medföljer och såklart en bruksanvisning där inne då. Life is a winding road, no telling where it goes. Driving through days and nights, won't stop for traffic lights.